Kjell har ett par centimeter till godo i längd, men det tappar han i räckvidd. Han är en 80 lång, men faktum är att trots att han kommer in på 1,90 själv i räckvidd så är han bra mycket kortare i armarna. Här har vi Louisiana-reglerna, 10 poängsystemet, tredoktan-regeln gäller inte. Det finns ingen stående åtta-räkning, kan bara bli räddad av gånggången i sista ronden och endast domaren kan stoppa matchen. Där har vi poängdomarna. De tre som dömer, de är allihopa Louisiana-folk. Och det gynnar förmodligen vår amerikanske vän en aning. Ska vi se om vi får fram vår ringdomare också, om vi får igång en annons. Ladies and gentlemen, our next fight is scheduled for 6 rounds in the welterweight division. In the blue corner, weighing in at 146 pounds, with a record of 2-0, 2 by knockout, from Atlanta, Georgia, wearing the blue, red and yellow trunks, Juan Garcia! Från Atlanta, Georgia, alltså. And his opponent in the red corner, weighing in at 149.5 pounds, with a record of 6-0, 6 by knockout. From Sweden, wearing the blue and white trunks, Yuri Schell! Vi står upp här och bugar. Vi har just blivit tilldelade Yuri Schell. Jag tror inte våra finska vänner tyckte det var särskilt schysst. Han är alltså från Pori, från Åbo, Finland. Komplette Johnny Femia. Och vi är igång ögonblickligen med första rung. Okej då. 6-0 och mycket, mycket imponerande start på sin karriär har Yuri Schell. Och ni känner alla honom väl ifrån amatörtiden. Med silvermedalj på världsmästerskap och brons på OS bland ihop dem. Nej, korrekt och bra kroppsjobb av Yuri Schell här. Har ju en kanonpunch i bägge händer, denna fantastiska finn. Har ju visat under upptakten av proffskarriären vilken förödande löd han besitter i högerhanden framförallt. Kan avsluta. Motståndaren har alltså 2-0 och har båda gångerna slagit knockout. Det är det enda vi vet om honom. Han kan slå den här Juan Garcia. Ja, satser där, men Yuri var vaken. Blockerade ganska lätt. Riktigt om han är fågel eller fisk, ja det vet vi inte. Därför att de där två knockout-segrarna som han har klippt in, de satte han 1993, sen han var inaktiv under hela 94. Det är första matchen i år. Ja, boxar bra. Beveger sig. Virker rutinert. Sina två kamper till tross. Är alltså sydstatsfighter. Kan ha lite betydelse när domarna sitter där och ska sätta poäng här till slut. Såvida inte det blir knockout. Väldigt beveglig överkroppen och vansklig för Yuri att få rena träff, men där fick han ingen bra höger. Det var han nära på att sätta hela kombinationen. Inte riktigt drag i högen, men han var där och kände efter om han inte skulle få plats med den. Och där sätter han också vänsterhanden mycket, mycket bra. Bra tempo. Ja. Och bra är det! Tung, tung! Högerträff! Det är från den Juan Garcia och det är en fruktansvärd högerkanon som går in. Och här är det frågan om han hinner upp, han är ute. Johnny Femia räknar ut Yuri Schell, vilken skräll Ronald. Oj, för en sensation. Och för en strek i regningen här för... Jag kom ju upp, säger Yuri Schell. Ja, du gjorde det, Yuri Schell, men du var inte i stan till att fortsätta i denna matchen. Det var helt klart. Jag är uppe, säger han. Jag var ju uppe. Louis Lagerman i bakgrunden klappar om honom, lugnar ner honom. Läkaren framför honom tittar på honom. Domaren fram och förklarar. Yuri ser ner. Klara ögon är helt över det här. Det var bara en blinkes. Det är de där 10-15 sekunderna man inte riktigt vet vad 17. Man är, men det var en blick som klarade in. Oj, man kunde förstå att denne Garcia kommer in med 2 knockouts. Det är helt klart, här ser vi det igen. I repriset. Vänstre först och så klipper han en perfekt höjre. Och vi ser Yuri totalt ute där i dessa sekunder. Slår huvudet i golvet dessutom. En lång vänstre uppercut liknande. Och så klipper han med höjre alltså. Och här... Ja, fågel eller fisk sa vi. Det var en fågel i allra högsta grad. Han flög mycket vackert. Han såg skrämd ut, såg tvekande ut.
men visste förmodligen vad han gjorde. Ja. Han hade en bra gard, beveglig överkroppen och så har han denne otroliga punchen alltså. Men Jiri ser okej ut. Han har alltså satt de där två knockouterna i mars och maj månad 1993 och sen dess han varit inaktiv. Något strunt har hänt pojken naturligtvis som hållit honom utanför ringen under hela 1994. Så gör han då denna comeback nu 95 och snacka om att han klippte en skalp. Nu kliver Juan Garcia upp som ett mycket tänkbart namn att hålla ögonen på. Det där är en kalasseger. Gay Edson uppe och gratulerar borta i Garcias hörna. Jay Edson, en av världens absolut ledande matchmakers, och det där gjorde att Edson sannoliken har gått och skrivit in stort utropstecken i kanten i sin lilla notbok. Det är klart. Försöker alltså Angelo att trösta så gott han kan. 2 minutes into round number one. Your winner by TKO, Juan Garcia! 2 minuter jämt. In i denna öppningsrond. Så smalde.